Ett av den elektroniska musikens pionjärband ska det handla om nu. Dags för konsertrecension. Världens största syntband har de kallats, Depeche Mode. Deras första skiva kom redan 81 och sedan dess har de influerat många med sin experimentella elektroniska musik. På nya skivan Playing the Angel har sångaren Dave Gahan för första gången skrivit en del av musiken. Och nu är bandet ute på en stor turné världen runt. Göteborg eller Depeche Mode spelade i Göteborg på söndag, i Stockholm på onsdag ska vi säga. Men du såg dem i Paris redan igår och det var inte första gången. Nej, jag har faktiskt sett varenda turné som gruppen har gjort som har passerat Skandinavien. Jag kommer inte att glömma när de kom som tonåringar till AF i Lund i början på 80-talet. Det har hänt en hel del sedan dess. Som då, liksom. De har sålt 50 miljoner skivor över det till och med och blivit Storbritanniens största musikexport efter Rolling Stones. Och det har de gjort genom att i 25 år bara upprätthålla sig kring en enda sak. Det är smärta och lidande som Depeche Modes musik handlar om. Är det så nu också då? Ja, med medelålderns rätt kanske så har de fått en viss självdistans och turnén bär undertiteln smärta och lidande i diverse länder. Fast temat har ju varit väldigt centralt för dem, både i musiken, texterna och i det privata levandet som har präglats av både knark, död och nu senast bråk om vem som ska framföra låtarna eller skriva låtarna i bandet. De verkar må lite bättre idag, eller hur? De mår alldeles förträffligt. Det finns inte en nevros att skåda norr om Seine den här kvällen. Det är 2 timmar hits från början till slut och de har blivit några makalösa estadörer på scen. Vi har ett exempel på det, ett klipp ifrån konserten igår vi ska titta på. Han verkar vara på väldigt gott estradhumör. Ja, och det slutar. Sångaren och låtskrivaren som har bråkat så mycket, de kramar om varandra och kallar sig för syskonsjälar. Och just den här kvällen så försvinner allt det man har fått lära sig i rockens ABC om att all rock skapas av smärta och ångest. Det stämmer liksom inte. Kort bara, vi har lite tid kvar. Är det här bra som konsert då? Ja, ibland så flyter det ut och blir lite platt. Inte minst Martin Gore som är låtskrivaren, han kastrerar sina hits på ett lite så upplåst stadiumrockvis. Och det förlorar musiken lite på. Men annars så är det överlag väldigt bra. Tack, det var faktiskt allt vi hann med idag. Kulturnyheterna är slut. Hej då.